Då var det dags för ett nytt avsnitt av Dalen TV, där vi ska idag prata om Dalens damer. Ni har spelat dubbelhelg borta mot Linköping och Jönköping i helgen. Förlust mot Linköping med uddamålet och seger mot Jönköping med uddamålet. Mm. Och vi börjar med lördagsfighten mot Linköping. Vad säger du om den, Klara? Jag tycker vi har en helt okej match i två perioder. Det känns som att vi förspelet och har ändå ganska bra kontroll på matchen. Sen sista perioden så får de väldigt mycket luft under vingarna när de får in sina mål. Och vi faller ihop lite igen och släpper in tre snabba. Och då blir det som det blir. Ni har ledning med 2-0 till 6 minuter kvar, eller vad är det? Ja, sånt. Mm. Mm. Vad tar ni med från den matchen? Ja, framförallt andra perioden. Vi gör en jättebra andra period. Vi spelar verkligen bättre än dem. Och det borde vi kunna fortsätta i tredje, tycker jag. Sen har vi lite grann återflyt där. När Lilja blir skadad också så känns det lite grann som att vi blir lite tveksamma. Och det, jag tror det i kombination med att de får ett ganska snabbt mål så är det lite grann nyckel för dem. Mm. Som sagt, förlust där. Ny match, mindre än 24 timmar efter. Ja. Mot Jönköping. Seger i den, Amanda. Vad säger du om den matchen? Ja, den var... Det kändes bara som att vi hade bestämt att vi skulle vinna. För att det var ju kanske ingen fin innebandy som vi spelade. Men alla gjorde jobbet. Vi var tuffa i närkamper och... Nej, men ja, vi gjorde det som skulle göras. Och det kändes som att det var en match som ni var tvungna att vinna för att haka på slutspelståget. Att det kändes lite... Det som nu det gäller lite grann också. Där du säger att det kanske inte var något skönspel, men det var verkligen kamp om poängen. Ja, det är klart att det var en måste-match eftersom vi förlorade mot Linköping. Så det skulle vara ärligt att säga att hade vi förlorat även mot Linköping, då hade nog tåget gått. Men nu är det inte riktigt så. Nu är det fortfarande bara 3 poäng bakom, så att, det var en jätteviktig match. Mm. Skönt att vi kan bestämma oss och känna att vi måste ta den här och att vi gör det. För att vi har, ja, men det har varit lite, vi förlorade med udda mål i många matcher nu på slutet liksom, men det kändes inte som att det skulle hända den här matchen även fast de plockade keeper och nej, men det kändes som att vi har bestämt oss. Mm. Och sagt, hyperjämnt runt slutbesträcket. Det är 5 lag inom 4 poäng, tror jag det. Mm. Ja, alltså det är väl roligt att det är så. Och alla lagen har egentligen chansen fortfarande, tycker jag. Men vi ska se till att göra en bra avslutning nu på serien så att det är vi som tar den sista platsen. Ny match mot Huddinge. Återigen en 6-poängsmatch. Hemma på söndag. Huddinge gjorde jättebra att slå Karlstad. Och det blir ju en jätteviktig match. Kanske var det resultatet bra för oss om man ser tabellägesmässigt att Karlstad inte tog ifrån där, men det blir jätteviktigt att vinna den matchen för oss. Vad blir viktigt mot Huddinge? Ja, alltså vi fortsätter att liksom inte ge oss, för som sagt det är lika viktig match för Huddinge och alla lag som vi möter nu, alla vill spela slutspel och det kommer bli det lag som vill mest och det kanske inte blir finast innebandyn som vi spelar nu, men det känns som att det är lite slutspelskaraktär över, framförallt de här lagen möter varandra också, att det är lite en... Ja, det är 6-poängsfighter, många av dem. Ja, vi har sagt att vi går in i en bäst av 7 här, där nu står det 1-1 då. Och vi vet att vi behöver vinna den bästa av 7, då det tror vi ska kunna räcka till slutspel, så att det är 3 segrar kvar. Mm, härligt. Det fantastiska i special teams. Jag tittar både powerplay-spelet ligger ner runt 50% på. Ni nötter idag, ser jätteintressant ut. Ni skapar ju bra tryck i powerplay-spelet. Känner ni själv runt det spelet? Jag skulle gärna vilja säga att vi låg på lite högre. Jag tycker vi faktiskt har spelat ännu lite bättre än vad statistiken visar. Jag hade nog tyckt att 60 hade faktiskt kunnat ligga och det hade spelat ännu lite bättre för hur vi faktiskt spelar powerplay. Vi har tränat rätt mycket och vi vet att det kan vara matchavgörande, så jag tycker att det måste vi absolut göra. Jag snackade med Alexander Brinkman, vi satt och jämförde lite statistik och sen när vi mötte Ändre och vi kom fram till att det är 4 lag som sticker ut i powerplay-spelet. Det är Dalen, det är Iksö, det är Mora och det är Ändre, tror jag. De 4 som sticker ut. I powerplay-spelet. Och det är jätteviktigt att ha med sig de här jämna matcherna, för det har ju varit jättebra i det spelet och gjort mål. Absolut, och det är all heder till de som har varit inne. De har gjort det jättebra och vi har verkligen jobbat målmedvetet med det under hela säsongen. Mm. Och jag tycker att det är jättebra gjort. Mm. Även boxplay-spelet bra. Det ligger ner runt 70-75% tror jag i dödade utvisningar. Och även att ni gör mål. Mm. Men det känns jättebra, vi har fått en bra känsla. Alltså när vi får boxplay känns det ju lugnt. Det känns det, nu går vi in och hör. Ja, men precis, det känns kul. Du kan ju kunna säga det bara, nu går vi in och gör det bara. Mm. Och det är jätteskönt, det känns så.
då blir det ju så också att, ja, att vi håller tätt liksom. Så att det... Och där drar ju ni ett ganska tungt lass i boxplayspelet. Ni är ofta de som startar boxplayet, i alla fall vad man, de matcher jag har sett i alla fall, så har ni mycket tid i boxen. Mm. Ja, det är kul. Men nej, absolut. Det har faktiskt blivit bättre de senaste åren. Samt powerplay tycker jag. Det har ju inte alls varit jättebra. Nej, nu har det betydligt fler alltså, hot har, i powerplayspelet. Ja, det har blivit, det har bara funkat i år. Mm. Jag ska säga det också, att de här två som du säger, de har ett enormt stort lats i boxplayspelet, så är det. Det är två spelare som offrar allt för höger och vänster arm och lilltå för att verkligen täcka de bollarna, och det har ju gett utdelning också. Så kanske inte jag känner att vi ska behöva hänga varje gång. Men just att man kan sno lite bollar och dela tid är viktigt. Absolut. Så att man inte får stå uppställt 2 minuter och spela försvar i boxplay är jätteviktigt. Hur är läget i truppen i övrigt? Du pratar om Liljas skada. Vad är status på henne? Lite oklart. Förhoppningsvis är hon tillbaka nästa helg mot Mora och Täby. Då. Men fotskada var det? Det är fotskada. Vi vet att hon inte kommer med nu till helgen i alla fall. Det skulle vara ett smärre mirakel om det skulle hända. Sen har vi de övriga skadorna egentligen. Inget nytt sen ett tag tillbaka. Gatugård tränade. Ja, Gatugård är på väg tillbaka och det såg riktigt bra ut idag. Och det är också en spelare som har en härlig energi i gruppen också. Och bara att hon är på träningarna ger liksom en skön energi till det här laget också. Så att, det är jätteviktigt att hon är tillbaka. Mm. Elsa Frisk fanns inte med i helgen. Magsjuk? Mm. Eller var sjuk? Ja, eller bara? Sjuk var hon. Någon form av influensa. Men hon är tillbaka nu och tränar idag också och ska finnas med till helgen. Ja. Stort lycka till mot Tuddinge. Tack. Bra, då tackar vi för oss.